på. Men vi har förberett oss på vad vi ska göra och vad vi tror är viktigt i en sån här match. Haft två träningar och jobbar mycket med vårt anfallsspel. Jobbar också en del med att skydda oss mot kontring. Vi tror ändå att vi kommer ha ett stort bollinnehav. Estland hinner vi se på plats och vi har också sett dem inför det här. Så de har vi lite bättre koll på än vad vi har på Kazakstan. Känner man sig lite grann som en gruppfavorit, eller hur skulle du summera det? Absolut. Vi är här för att vinna två matcher. Och det är vi överens om i spelartruppen och ledartruppen att vara det. Och sen krävs det bra prestationer av oss, såklart.